Good. Good for trapo. Good. Very good for that. Because I'm under it. Ah, take care. Let's get time to start in about. Go side, go long from the neck. Sen vid den här sista solarna, gå och sätt dig där, gå och ställ dig där och kolla in, okej? Vad ska jag lära? Vänta.